Let's go, champ. Let's go, champ. Then stop her. Nagao. You know him. Hi! Doors, stop. Beat! Yeah! Bro, in, stop on. There. Beat. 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 Push the bar off, push the bar. Sure. There you are. There you jump, bro. I got jump, stop. There. There, yeah. Yeah. There, yeah. There. Sir, beat. So drink. Beat. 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 Sir. Beat. Beat. Turn! Beat! Box! Beat! Man, run! Win. Box. Beat. Yeah. Gambia.
So han ska göra han kommer hit och träna bara en vecka och sen åka tillbaka. Han heter Hojentan. Hojentan, han är mästare där i Gambia. Ja. Han har fått väg här i Sverige och tränar med Tian och ja. Det blir det han som får bli sund nu. Exakt. Det blir det riktigt.